Så jag tror att pappa har gjort det i köket. Jaha. Kan vara så, för att han pratade om, eller så var det något annat. Jo, men det måste nästan vara pinchos. Det var. Jag tyckte inte det var så gott där. Alltså. Nej, ge mig något som säger gift.